Ja men god morgon, god morgon och välkomna till MechWarriors Online med Krilan och Gvargi på grund av anledning. Jättestora mix med jättestora vapen som skjuter jättestora saker. Precis. Var är... Där är Gvargi! Du är ute i en Thunderbolt. Jajamän. Och du har en dammsugare på höger axeln. Precis. Ja. Det är den stora, stora missilkapseln. Det är det, ja. Och jag är ute i min Dragon. Ett av de sämsta chassierna som någonsin existerar. Men jag gillar det ändå. För ja, den men det är som en Volvo 240. Ja, den är liksom pålitlig, hoppas jag. Nu ska vi se. Nu ska vi snart in i strid här. Men den har två stora laserkanoner. Inte där. Där! Och så har den en gedigen automatkanon och lite missiler. Mm. Och, det är bra! Ja, jag hoppas ju att det är bra. Det är ju så jag har utrustat det hela. Här har vi lite polare. Du där! Ska du, hallå, ska vi fyra gå framåt kanske? Det är... Jag hänger på dig. Och du har missiler där i dammsugan. Jag har missiler i dammsugan, sån här långdistanshistorier. Och sen så har jag två stycken Rotary AC2-er, så AC2 är i minigun-format. Ah, så att du skjuter tre skott i taget. Ja, det går fort utav batan och mycket jamming, så att det är perfekt. Härligt. Perfekt för en... det är ju det som är bland det bästa när man har utrustat en sån här vapenplattform, att det är väldigt mycket... det är jam. There they are, up in the building. Ja, det är bara fan vad folk tjatar. Nej, men att man får eldavbrott, eller hur? Ja. Mm. Warning incoming. Ja, men du var med att hitta... Max att skjuta på. Jag går upp här. Här hittade jag några stycken. Warning incoming missile. De hittade mig också. Ja, det är inte så att man har massa... Output available. Ja, men... Där hittar de dig. Ja, jo. Det är roligt att jag försöker trycka in shift-knappen precis för att springa snabbare. Tänkte att man slår en turbo. Man har ju inte så många medeltunga bandmatade kulsprutor just här. Nej. New target acquired. Och det är väldigt ont om mål att skjuta på med mina missiler. Alltså, jag kan inte få kvar. Jag sticker bakåt här. Target spotted. Jag har ju en mech med fyra stycken medeltunga bandmontade kulsprutor. Den är ro. Den måste vi ta ut av. Target acquired. Nej. Ja, där kom den Atlas och knödde sig förbi. Okej. New target acquired. Det gjorde att jag inte skulle skjuta precis just då. Ja, men det var väldigt vad jag inte kan skjuta missiler på någon. Vi går runt hit. Här verkar det vara lite mer ös. New target acquired. Ja, men det... ser ju inte riktigt vad det är vi är ute och... Nej, oj, där kommer en PPC rätt förbi vänstra kinden. New target acquired. Au! Corp 7, Corp 6 is hot. We need to get grouped up, guys. We're really spread out. New target acquired. Firepower's all over the place. Keep using the R button. New target acquired. Men nu får vi bara organisera oss här på något sätt. Ja, det verkar ju gå sådär. Ja, Gvargi, kan du organisera oss? Ja, absolut.
Jag H6 in the Gulf 7 corner. Bana lite, och det skulle jag nog inte ha gjort. Right. Oh, there is an assault in I-7. Acquired. Caught a glimpse of him. I'm getting shot in the back from Gulf 6. Okej, okay. Och kommer han runt bakifrån också. Det gör de. Just... Ja, kommer allihopa på en och samma gång. I-7, samtidigt, överallt, och de leder med 2-0. Come on, Dragon. Ja, det här känns ju... Jaha, där var de... Nu var de ju precis överallt. Tack, det var kul. Okej, det var någon som sa något. Dragon, jag hänger på här bakåt. Får vi se. Yeah, they're by himself, just a gargoyle. He should pay the price for being by himself. New target acquired. They don't think they're jump jets. Ah, här dog jag. Det var en jävla skitmatch där. Det här är 2-7. Nej, det här är ingen bra början. Ja, ibland går det så här. Aj. Där är en snygg träff. Tack. Jag tror inte det kommer ge så mycket. Nej! 3-9. Nej, det här känns inte riktigt som det kommer gå på vår väg. Kanske inte den bästa början, men... Jäklar vad det smäller. Ja, just det. Där gick någon ner till. Ja, här kommer hela gänget stormades. Men ja, vi syns lite snyggt i nästa match. Jajamän! Weapons online. Jaha, då är vi tillbaka i en ny match. Jag är ute i en medium. Jag är ute i en hunchback. Jag har fruktansvärt mycket medium lasers som man kan se här när jag skjuter in i bergväggen. Och sen har jag även en automatkanon. Och Vargi, du är här någonstans? Ja, här är jag. Du är i din... Jag är en... Er large laser, en Shadowhawk till att börja med, och large lasers och lite missiler, såna här short range missiler. Så du är lite både och på något sätt? Ja, lite grann så. Jag vill kunna lägga en bredsida med lite missiler när det behövs för okay. Närkampen, och så kan jag skjuta på avstånd med mina lasrar. Men det verkar som du är snabbare än vad jag är, så jag hänger på dig. Ja, 81 km i timmen. 64,8 här, så att jag jobbar lite redan på det, kan vi säga. Jag känner mig redan vilse, om jag ska vara. Så, new target. Det finns ju lite max någonstans där borta, men... Ja, men vi kan väl hänga på. Vi behöver väl inte stå här och feka, eller? Jo, det är klart. Okay. Då lever vi ju länge. New target acquired. Nej, jag hoppar ner här. Så. Nu ska vi se. Är du bakom mig fortfarande någonstans? Ja, jag är fast ganska långt bakom dig. Men vi löser det här på något... Så där ja! Igen. Ja, det här är vår Viper till och med. Ingen aning om vad det är för något. Nej, vi... Han hade automatkanoner, ja. Jo. Det kände jag också hela vägen in i ryggmärgen. Okej, jag har ju inga så här electronic countermeasures eller
Så. Bra, vi har lite folk som avancerar här. Ska vi också kanske göra det? Ja, så länge de trycker tillbaka resten här så... Ja, men vi får väl hjälpa till. Nej, vi kanske inte behöver gå fram just nu när det var... Fast nu kanske artilleriröken har lagt sig där. Ja, bra. Ja. Så. Rump också. Ja, men nu skjuter de missiler på mig. Hallå, hjälp! Ja, och mig. Ja, ja. Och nu börjar min bröstplåt säga tack och adjö. Det gör den, ja. Det är snart dags för en operation som det ser ut. Okej, det var fan vad mina lasrar sitter långt ner. Ja. Okej, där fick vi inte lite grann. Hallå, hur går det? Au! Nu börjar jag varnings... Ingen meck har dött än. Hur... Nej. Där dog första mecken och det var... Vårt lag för oss. Ja, det är... Nej, det är 1-1. Nu är det 2-1. Ja, men... Nu skjuter de missiler. Jag har inga... Jag kan inte skjuta... Jag har... Åh, oh, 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 oh. I'm as good as dead. Men är det bara vi som håller det här på något sätt? Hallå? På den här sidan, ja. Okej, okay, vi går åt ett helt annat håll. Så, i alla fall hit. Och gömmer oss. Target spotted. Okej, okay, det känns som... New target acquired. Ja, det känns som vi... Ska vi pusha fram här igen? Jag har liksom ingen armor att pusha med. Pushing E4. Nu kommer det någon här. Så, där. Gick han i backen. Så, men nu är det i alla fall 4-1. Där kommer... Han verkar... Jaha, det var... Ja, det är en stalker, just det. Där gick... Där gick jag. Ja. Ligger du bredvid där? Ja, som ja! Två fallna kamrater så gick vi liksom ner tillsammans. Men då är vi snart tillbaka och sen så kanske resultatet om den här matchen kommer i en senare match. Vi får se om konsulatet snappar upp hur det gick. Men... Ja, vi ses snart igen då. Online. Ja, men då var jag och Varge tillbaka här. Förra matchen, ja, även om vi hjältemodigt blev bekämpade så vann vårt lag matchen med, ja, vad var det? 12-5 tror jag. 12-5 någonting, ja, just det. Nu är jag ute i min första mech. Jag och springer åt helt fel håll. Ja, absolut. Jag skulle bara kolla om ni var med. Första mechen jag köpte i spelet för egna pengar, det vill säga in-game money. Det är en cicada med två stycken fruktansvärt läskiga laserkanoner. Och ska vi that's se. Ja, that's it. Och så har jag lite electronic countermeasures och lite sån här. Men, och här har vi Gvargi som står i ruffen nere i majorna och tänker på, nej men titta åt andra hållet. Kom igen nu. Hallå? Ja. Du är ute i en bushwhacker. Hallå, de skjuter på mig. Jag drar ett annat håll. Här någonstans. Jag är ute i en bushwhacker. Precis nyinköpt historia. New target acquired. Som absolut inte har någon aning om den är bra eller inte. Men vad har du för utrustning på den där? Hallå! Vad
två stycken långa laser, kanoner, lite missiler, lite medium pulse lasers, lite machine guns. Du har så lite av varje. Ja. Ja. Den där jag inte har är typ armor. Okej, men det är... Jag känner ungefär samma sak här eftersom... Det är därför jag har en så kallad bushwhacker. Han från den andelet för att... Ja, det var väl bushwhackers. Det var väl... sådana som inte riktigt var reguljära prickskyttar under amerikanska inbördeskriget från sydstaterna. Ja. Men jag håller på att blå om en arm för jag blev skjuten från sidan någonstans i bron. Ja, det är många som blev skjutna från sidan. Så här kan vi göra lite skada på. Lämnade ju mig så att... Ja, men jag är... I'm going with the mass. Vill på det du. Ja. Ja. Ta dig in bakifrån där. Bra, bra, bra. Hallå? Jaha, ni har ramlat ner under bron. Ja, ja. Okej. Ja, men du, vem fan? Var är kringlarna? Han är långt där borta. Okej. Ja, ja. Jo, jag är här, för det kändes... Jag älskade stödet du gav mig där borta på flanken. Ja, ja, absolut. Jag hittar en annan flank. Mm. Jag är ju lite av den här prickskjuten. Nej, där gick ut helvete. Så vi hänger på de här istället. Ja, de här absolut, verkar vara... Jag har ingen aning om vilka de här är, men nej, okay. Men vi är på andra flanken, så kan vi säga. Ja, jag skjuter på en Shadowcat och nu ska vi skjuta på en Lookout. Då har vi låsningen på den. Det var någon japanare ute och cirklade mitt i alltihopa. Det kan vara. Ja, jag är ute i min Kawasaki 125. Precis, det är en som man bryter ner i molekyler. Need assistance. Precis, 105,6 för er som undrar. Ja. Ja, men vad fan ska vi pusha här, grabbar? Kom igen nu! Ja, där uppe står det någon jäkel också. New target acquired. Ja, we're following the mass. Så, ät lite laserkanoner. Överhätta du om du vill. Så. New target acquired. Oj, det var väldigt vad befolkt som var där. Det här är... Ja, det är jag en liten... Vad är det här? Raven? Cool mech! Ja, vilken! Snart bortskjuten. Jaja, men det är som jag brukar säga. Du är väldigt förlorare kompatibel. Jag och min Raven-polare, vi sparkar ju rumpa också här uppe! Det var faktiskt 98% hälsa, så att... Jaja, visst. Du gömmer dig väl bakom din Raven-kompis där, kan jag tänka mig. Ja, jo, det gör jag i och för sig. Det är kallt helvete. Hallå! Jag går upp här och ser vad som... Nej, du bara tar dig jävligt lugnt där. New target acquired. Incoming missile. Okej, nu kommer det missilen. Jag flyr tillbaka lite. Var är basen? Någon annanstans? Jo. Ska jag gå tillbaka och... jag måste gå tillbaka och hjälpa det här. Jag är ju... Var är basen? Gvargi! Var är min bas? Jag är på väg tillbaka själv här. Lever du fortfarande? Ja. Han skjuter utav bara helskotta på mig. Så att jag drar elden så att ni kan springa upp där. Med två. Jaha, är det en spider och... Okej. Har du någon sån här anti-ECM-historia? Ja, det har jag. Men de skjuter på mig utan bara...
Han är beväpnad ungefär som jag. Det här... Han har en massa otroligt äckliga... Hallå! Jag behöver hjälp här! Jag har två också! Ja! Där dog jag i försöket att försvara basen. Där gick de ren åt helvete. Ja! Och där gick hela... Och där gick hela jag åt. Det som började så bra. Ja, varför skulle vi tillbaka och försöka rädda basen mitt i alltihopa? Men... Ja, jag vet inte. Vi led ju ändå, men... Ja, ni kanske får en rapport om hur det här gick i nästa match. Så sitter vi, behöver vi inte sitta här, menar jag. Och se på min brinnande mech som långsamt går helt åt. Ja, i alla fall. Vi syns snart, helt enkelt. Sensors online. Ja, men weapons då så. Online. Då var vi tillbaka i ännu en match. Och... Vad har vi rasslat ut idag då? Oj, det var väldigt vad det var snöigt här. Vi är väl ute i våra katafrakter, va? Ja, och faktiskt... de enda chassin, ja, i alla fall som du och jag har, som man back in the days kunde köpa för riktiga pengar. Och varför har vi då köpt de här för... Till att börja med så var de ju riktigt jäkla ascoola. Ja, det var de. Och man kan faktiskt lasta på dem 5 Ultra AC5-er. Yes. De där. Nu har jag bara 3, men... Ja, nej, förlåt. Ja, 3 Ultra AC5-er. Och de kan låta... Jag går åt fel håll igen. Jag går åt rätt håll. Så, just det. Förra matchen med Hunchbacken, eller... Bushwacken och Skada. Lyckades ju laget vinna mot oss med 12-6. Men... Det satt långt inne där. Ja, det gjorde det. Men det sköna med de här Ultra AC5-erna är att de går till en otrolig eldhastighet, men... 1800 out, not showing up on a... Det kan ju också bli lite weapon jam som gör att de börjar gå i osynk och då blir allting så jäkla porrigt. Det är ett sånt bra ljud. Ja, det är lite slagborgs känsla utan rytm när det liksom går fullständigt åt skogen. Jag har inte kört så mycket slagborg utan rytm. Och sen har jag även 3 stycken medium lasers. Och det här, det är väl ingen tank, det är ju lite en sån här damage dealer. Man går in bakom någon större tank och hjälper till, tänker jag. Ja. Får vi se hur det går. Ja, det är Crusader, Corsair. Hallå, jag kommer inte ens upp härifrån. Så, nu är jag upp. Nu ska jag börja bidra. Nu ska du börja bidra. Ja. Nu ser vi fram emot. Jag har redan försökt att bidra. Det jag saknar är en ordentlig zoom här egentligen. Don't say anything, I'm just saying, he's after the Annihilator. I got him on pistols. I'm gonna plug him as long as I let. Den stora nackdelen med de här mexen är att vapnen sitter väldigt, väldigt långt ner. Så när man ska skjuta över saker och ting så kan det väldigt ofta bli att man skjuter rätt in i föremålet man ska skjuta över. Ja, just det. Just det. Man har de flesta vapnen i armarna, så att säga. Acquired. Ja. Target spotted. Okej, jag hänger på den här. Vad är det här? En rifleman. Du behöver säkert en sekund som är med och hjälper till lite. Där var du! Ja. Här är jag. Jag är fäktad på väg. Goodbye. Ja, 2-1 till oss. How about fuck, bro? Jag är oskadd. Ja, jag matar på lite här med mina automatkanoner. Fick eldavbrott i samtliga kanoner. Ja, nu har jag också lite eldavbrott här. Men,
men går du precis framför mig och skjuter dig i ryggen? Det var inte riktigt meningen. New target acquired. Det är nästan varenda jävla automatkartor. Indie är det vi hade varit. Target spotted. Där är du, ja. Det ser ut som. Där är Gvargi. Där. Ja. Försöker bara få spawn på. Au! Kartan här. Vad är det som egentligen händer? Target destroyed. New target acquired. Ja, men här ute är någon bad company. Jag hänger på honom, han är jättestor. Ja, men... Ja, värst på... Det dök upp mex överallt. Undie... Target spotted. Ja, det här verkar ju svettigt. Target acquired. Jag är ju på väg att vara med om någonting som jag inte har varit med om i den här mecken tidigare. Indie. Jaha, okej. Ja, vad är det? Slut på ammo. Ja, just det. Man har ammunition också. Ja. 8 skott kvar. Ja, men det blir ju... Tydla gubb. 2 skott kvar. Men medans du... Go, go. Sitter där och... Annihilator, stand low here with me. And funderar... Över det. Echo 5, annihilator down low. Target spotted. So stay up there, take care of everything else up there. Jag ser dem här. Fan, men den här lasar istället! Ja, ja, och det var en jädrar med en jämn match då. Ja, nu håller jag på. Ja, he's an Echo 5 box. Jag ser dig där borta. Vad var det jag skulle säga? Jo! Medan du har så otroligt lite skott kvar så kan väl du fundera på varför tvåans spårvagn går till Krokslätt och inte hela vägen ut till Möndan. Mm. Kan ju du suga på! Yeah! Där är slut på ammo där. Ja. Oh, nice, sir. Ja, är det du som dök upp där också, eller? Ja, så saved your bacon. There's an annihilator up here on the hill. Gold. Xbox. Där överhettade jag, ja. Det här var inte bra. Det är något spännande. Ja, vi... Jag hänger på någon. Där är ju du, ja! Jäklar! Jajamän! Jag håller ju på att överhätta hela tiden. Ja. Jag har blivit av med lite... Nej, det är bra. Ja, med lite karisma. Precis. Lite karisma! Ja, sorry. Förlåt. Absolut. Det är... Karisma kommer man långt med när det kommer till överhettning av mex. Bara ett. Ammo at 25%. Ja, jag har 58 bulor kvar. Ska vi se. Hallå, ja, men det är du bra där jobbat. Borta. Ja, jo. Jag vet att jag jobbar bra. Nej, det där gjorde ont. Ja, men... Undra vad han har för utrustning på sin mängd. För TPC och annat, men... Ja, så! Ja. Vi lever hela vägen in i kaklet! Jajamän! Och om ni gillar på grund av anledning när vi är ute och röjer i det gamla spelet MechWarriors, så varför inte tumma upp, skriv en kommentar, Carl's så... Hallå, kan du sluta tjafsa här medan jag gör min outro? Så, varför inte? Ja, bara gilla det här, så syns vi snart igen. Ha det bra! Hej!